Nu och en timme framåt, höjdpunkterna från vinter-OS i Albertville. Oj, oj, oj. Kolla du. Det står kvar. Och norska flaggan står kvar också. Den rubbar vi inte i första taget. Här satt vi många timmar. Jaha, 160 timmar blir det nästan. Ja, med alla förlängningar i ishockey och sådär. Och med gäster vi hade. Var fullt här. Jämnt. Titta här då. Här står finska flaggan. Italienska de flaggan. De måste vara med, naturligtvis. Den här var ju framme när ni jämn vann. Dubbelt upp. Den här var inte framme så ofta du. Nej, men ibland. Någon gång. Österrike var bra. Österrike, naturligt, ja, bra. Och vad mycket Norge det var. Ja. Vad är den här stora? Där är den stora flaggan. Den här räcker inte, alltså. Den räcker inte. Det var ju den här vi hade framme. Kämpekul. Nio gånger, kämpebra.